Ja. Okej, så vad håller vi på med här då? Jo, vi håller på med att ta data och försöka uppskatta en okänd stokastisk variabel. Eller en okänd variabel, inte alls stokastisk, en okänd variabel. Då kan vi antingen göra en punktskattning när vi försöker hitta ett tal som är nära det vi vill hitta efter. Men här så väljer vi att istället beräkna två tal, en övre gräns och en undre gräns. Och så vill vi att sannolikheten för att det vi letar efter ligger mellan den undre och övre gränsen, att den ska vara hög. Om då det här intervallet säger liksom någonstans, här tror vi att vår okända variabel ligger någonstans. Och den ligger någonstans inom det intervall med sannolikhet 1 minus alfa. Och det här kan vi välja då som vi vill. Kanske 99%, 95% eller 90%. Okay. Så det är själva grejen då. Och vad vi har gjort här nu då, det är att vi har tittat på det här typfallet. Då x är, alla de här Gauss-variabler, de är oberoende. De har samma fördelning. De har en okänd medelvärde, men de har känd varians. Och då kan vi räkna ut vårt konfidensintervall på det här sättet. Så ge mig ett alfa så kan jag räkna ut det här z. Så tar vi z och så multiplicerar det med standardavvikelsen. Sigma x genom roten n. Det är standardavvikelsen för sampelmedelvärdet. Och då blir intervallet sampelmedelvärdet plus minus z gånger sigma x genom roten n. Så att ett exempel är då följande. Grundantagandet är fortfarande samma. Data i det gaussiskt. Okänt medelvärde men med känd varians. Och i det här fallet 9. Okay. Så standardavvikelse är 3 då. Så observerar vi 4 datapunkter, så det är utfall utav då x1, x2, x3 och x4. Och de datapunkterna är de här, 4 stycken tal. Okay. Då skattar vi väntevärdet som medelvärdet utav vårat data. Och då får vi det till 1,8. All right. Så det här är en punktskattning. Den säger att medelvärdet är ungefär 1,8. Men om vi då vill ha en konfidensintervall så vill vi säga att vi har ett intervall som ligger runt 1,8 med en undre gräns och en övre gräns. Och vi vet hur vi ska räkna ut dem. Först räknar vi ut de här z-värdena då. Och de här z-värdena beror ju inte på data. Det har ju bara med normaliserad. Det är percentage points för en standardiserad Gauss-variabel. Så att om vi vill ha 90% så blir det 1,6. Vill vi ha 95% så blir det 1,96. Vill vi ha 99% så blir det 2,6. Okay. Så det är bara att gå in och läsa av det i en vanlig Gauss-tabell. Så får vi de värdena. Om man då vill ha ett intervall kring 1,81 då. Hur stort är det? Ja, det beror på vilken konfidens vi vill ha konfidensintervallet. Så säg att vi vill med 90% sannolikhet säga att det som vi letar efter, nämligen väntevärdet, ligger i ett intervall som är centrerat vid 1,8. Då ska vi vara 1,8 plus minus 2,46. Om jag börjar så här. Det här har jag räknat ut, 1,8. Jag kan räkna ut 2,46. Och då är mitt uttalande följande. Jag tror att väntevärdet för det som okända väntevärdet ligger någonstans i intervallet 1,8 plus minus 2,47. Okay. Och det gör det med 90% sannolikhet. Om det inte räcker med 90%, jag måste vara mer säker, säger 95% säker. Ja, men då säger jag att nej, den ligger runt 1,81 plus minus 2,94. I det intervallet ligger det. Om det inte duger med 95% utan jag måste vara väldigt säker, 99%, ja, då ökar intervallets bredd till att vara 1,8 plus minus 3,9.
frågor? Okej. Så att vad man gör här då, bara vi tar våra data, rättar ut vår punktskattning, då vet vi centrum på intervallet. De här z-värdena är givna för all evighet. Men beroende på vilket sigma x vi har här så måste vi ha något tal här. Och n är ju antalet punkter vi har här. Så att just den här faktorn kommer att variera beroende på hur brusigt data är. Det vill säga hur stor variansen är här. Och hur många datapunkter vi har. Och då tar jag det här gånger den och så får jag det här. Så det gånger den där konstanten blir det. Det gånger den konstanten blir det och så vidare. Så får jag liksom bredderna på de här intervallen. Och det är inte svårare än så då i det här fallet. Frågor? Okej. Ett annat sätt att se det här på då, det är ju att konfidensintervallet i sig beror ju på data, det vill säga det är ett utfall utav någonting som generellt sett, så får jag nya mätpunkter så kommer jag räkna ut ett nytt intervall, får jag nya datapunkter så räknar jag ut ett nytt intervall och så vidare. Så varje gång jag gör en mätning eller en mätserie och beräknar då min punktskattning och intervallet runt den punktskattningen så får jag då ett nytt intervall. Eller hur? Så att ett minus alfa konfidensintervall som är på den här formen, sampelmedelvärdet plus minus den här konstanten, det är ju då ett slumpmässigt intervall eftersom det här beror på data. Sampelmedelvärdet beror på data. Så att säg att vi utför ett experiment här, som vi har här. Vi tar 100 datapunkter. Nu ska vi se, hur många är det varje? Jo, nej, vänta, här, vi börjar så här. Vi har Gauss-data in, alltså vi har någonting som är med medelvärde 5, standardavvikelse 3, och vi tar 10 sådana. Vi har 10 datapunkter. Varje gång vi gör mätning så har vi 10 utfall av de här x:en. Och så beräknar vi då sampelmedelvärdet för det och ett intervall kring det. Så det första intervallet vi får är här. Sen tar vi 10 nya mätpunkter, räknar ut ett nytt sampelmedelvärde och ett intervall kring det. Då får vi det här intervallet. Tredje intervallet, fjärde intervallet, femte, sjätte, sjunde och så vidare. Här har vi 100 intervall. Och så det som är märkt i rött här är sådana intervall där det inte innesluter det vi letar efter, nämligen medelvärdet my x. Och i och med att vi har valt att göra här vad var alfa i det här? Står det där någonstans? Jo, här. Alfa är 0,1. Och det betyder att i 90% av fallen så ska intervallet innesluta det som vi letar efter. Och om vi har gjort 100 stycken utfall här så borde vi ha runda slänga 10 intervall som inte innesluter det som vi letar efter. Och räknar vi den röda här så får vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ja, hyggligt nära 10 då. Men hade vi upprepat det här jättelänge så hade antalet röda intervall, alltså relation till de blåa, blivit ungefär 10%. Är ni med? Frågor? Så nyckeln till det här och förstå det här då, det är att varje gång jag får en ny mätserie så får jag ny övre och undre gräns. Och ibland så ligger det vi letar efter, medelvärdet här, i det intervallet. Och ibland inte. Men genom att sätta det här alfavärdet till någonting som vi tycker är bra då. Så kan vi styra sannolikheten för att vi innesluter det som vi letar efter. Så varför väljer vi då inte alfa till att bli väldigt lite, så 99% eller
ännu mindre. Vad är nackdelen med att göra det, tror ni? Exakt. Intervallen växer då. Och då får vi egentligen mindre information om väntevärdet. Vi vet ju, alltså jag vet ju inte vad väntevärdet är förstås i ett riktigt experiment. Utan jag kan ju bara beräkna de här intervallen. Och ju större de här intervallen är, desto mindre nytta har jag av den mätningen då. Så vi vill att konfidensgraden ska vara hög, men också att intervallet ska vara kort. Okay. Så hur lyckas vi få till det då? Jo, i det här fallet så ser vi då att det här konfidensintervallet igen. Så bredden på konfidensintervallen, i och med att det är plus minus den här konstanten, så blir ju bredden då 2 gånger den konstanten. Så det är 2 gånger den här z gånger sigma genom 1 genom roten ur n. All right. Så bredden ökar ju då om någon av de här faktorerna ökar. Och det första är då z-punkten här. Och z-punkten är ju så att arean här under ska bli 1 minus alfa. Och ju större alfa blir, desto längre måste jag flytta ut den här punkten för att arean ska öka. Jag flyttar ut punkterna till höger och vänster här så att arean ökar. Så z här ökar när alfa minskar. Sätter vi alfa lika med 0 så blir z oändligt. Okay, då integrerar vi 1. Va? Det får vi från minus oändligt till oändligt. Okej, okay, så om konfidensgraden som är 1 minus alfa ökar, vi går från 90 till 95 till 99%, då ökar bredden på konfidensintervallet. Om standardavvikelsen ökar, och det kan vi se som brusnivån i våra data, om det ökar, då ökar konfidensintervallets bredd också. Och det är inte så mycket vi kan göra åt det oftast, utan det är vad det är så att säga. Det är antingen så är det fysiken som bestämmer det eller precisionen i vårt mätinstrument. Så oftast har vi inte så stor kontroll över det. Men däremot så kan vi kanske styra hur många mätpunkter vi har som vi medelvärdesbildar över. Så att om vi gör lilla n stort så kan vi minska bredden på intervallet. Så ofta så är det så här, man bestämmer sig för något alfa som man kan leva med och sen så ökar man antalet datapunkter tills man får ett intervall som är tillräckligt litet för att det ska vara informativt för mig då. Lät det vettigt? Okej. Okay. Så vad vi har gjort här nu är att vi har gått igenom standardexemplet när vi letar efter medelvärdet för de här x:en. Vi känner till variansen för x:en och x:en är oberoende gaussiska. Men i det generella fallet, hur ska man närma sig för att hitta ett konfidensintervall då? Jo, man använder ungefär samma recept som vi gjorde här tidigare. Man utgår från en punktskattare, hittar fördelningen för den punktskattaren, manipulera den tills vi får den på konfidensintervallform. Okay. Så vad menar jag med detta då? Jo, för att hitta ett konfidensintervall för en okänd parameter. Okay, och det kan ju vara vad som helst, det behöver inte vara medelvärde, det kan vara vad som helst, någon parameter. Då gör vi som, här är liksom själva standardreceptet då. Det första är att vi försöker hitta först en bra punktskattare av det som vi letar efter. Okay, och där finns det ju många olika typer av skattare som man kan tänka sig. Men vi börjar med en bra punktskattare. Ju bättre den är, desto bättre kommer konfidensintervallet bli också. Sen när vi har då den här R-hat, vi har bestämt hur den beror på data. Och när vi har bestämt hur den beror på data så kan vi räkna ut fördelningen för R-hat. Då använder vi fördelningen för R-hat för att hitta två tal, A och B. Så att när jag innesluter R-hat från A till B så sannolikheten för att R-hat ligger mellan A och B är 1 minus alfa. Alfa är någonting förutbestämt då, som 0,1 eller 0,01. Det har vi redan börjat med. Okay, det är vår konfidensgraden är 1 minus alfa, så säg 99%. Okay?
Sen manipulerar man det här tills man får det på formen här. Okay. Så vi börjar med R-hatt i mitten, och R-hatt beror på massa olika saker. Men med lite tur så kan vi isolera det som vi letar efter, den variabeln vi letar efter, som tidigare var medelvärdet, men det kan ju vara något annat här då. Där vi har det i mitten, och så har vi någon undergräns och någon övergräns som beror på data. Okay. Och då kan vi då identifiera konfidensintervallet som den undergränsen och övergränsen, och stoppar in det här. Och då är vi färdiga. Så att den undergränsen och övergränsen kommer att bero på data, i och med att R-hat i sig beror på data. Och om konfidensintervallet råkar vara symmetriskt, det vill säga att det är centrerat kring R-hat, så skriver vi ibland att den variabeln som vi letar efter är R-hat plus minus längden, halva bredden på intervallet då, plus minus C. Okay. Så låt oss ta det här receptet nu och titta på den här situationen, där vi varken i det också en praktisk vanlig situation när vi inte vet medelvärde och varians på de här, utan vi och vi letar efter sig medelvärdet. Så konfidensintervall, när vi har okänt medelvärde och okänd varians, hur skulle vi kunna tänka oss närma oss detta då? Setupen är som vanligt. De här x:en är IID gaussiska, samma fördelning som x. X har ett medelvärde my x och en varians sigma x kvadrat, men bägge de är okända. Tidigare så var ju det här känt, så det är skillnaden från tidigare. Om den här nu är okänt, hur ska vi då kunna beräkna ett konfidensintervall då? Ja. Vi börjar med vår vän sampelmedelvärdet. Vi vet att det är en väntevärdesriktig punktskattare av en av parametrarna som vi inte känt till, nämligen my. Men om vi vill skatta sigma x då, sigma x kvadrat, hur skulle vi kunna göra då? Ja, men då skulle vi kunna välja den väntevärdesriktiga versionen utav sampelvariansen. Och hur funkar den då? Jo, vi tar våra mätpunkter, drar ifrån det skattade medelvärdet, kvadrerar det, summerar alla mätpunkter och delar med 1 minus, delar med 1 över 1 minus 1. Delar med 1 minus 1. Okay. Minus 1 här behövs för att det här ska vara väntevärdesriktigt. Har vi mycket data spelar ingen roll om vi delar med 99 eller 100, men har vi få data så spelar det roll. Okej. Okay. Sen kan man ju, det här är en skattning utav variansen, och så drar vi roten ur den så får vi en skattning utav standardavvikelsen. Så det här Sn utav x är ju då en skattning utav standardavvikelsen. Så det är en skattning utav sigma x. Om det här är en skattning utav sigma x kvadrat, om vi drar roten ur den så borde vi få en skattning utav standardavvikelsen. Den är inte väntevärdesriktad riktigt. Så väntevärdet utav det här är inte sigma x. Men det spelar ingen roll i det här läget. Så. Men det är ett vanligt ska man säga, missuppfattning att det här är en väntevärdesriktig skattad utav standardavvikelsen. All right. Så här har vi då skrivit ut vad Sn utav x är. Och då visar det sig att om vi tar väntevärdet, sampelmedelvärdet, drar ifrån väntevärdet som vi inte känner till, som vi vill skatta, och delar med våran skattning utav standardavvikelsen delat med roten ur n, då får vi en t-fördelad stokastisk variabel. Tidigare så hade vi z, den här, när vi hade sigma x kvadrat, när det var känt, då använde vi z, och z var sampelmedelvärde minus väntevärde delat med standardavvikelsen genom roten n. Så det är precis samma sak som vi har här, det är bara att vi har bytt ut standardavvikelsen mot våran skattning utav standardavvikelsen. Okej, okay. Den här är gaussfördelad.
Men den där är inte Gauss-fördelad. Den är student T-fördelad. Okej. Så man kan visa då att stora T här är en stokastisk variabel som har en students T-fördelning med en minus ett frihetsgrader. Det är en fördelning helt enkelt. Okej. Men nu kan vi fortsätta enligt samma recept som förut. Vad vi vill veta här då, här har vi, det här är inte en Gauss-fördelning nu, utan det här är en PDF av en T-fördelad stokastisk variabel med en minus ett frihetsgrad. Jag vet inte vad en, jag kommer inte ihåg vad en är här. Ganska högt. Den ser ju rätt Gauss-lik ut. Och i själva verket när n blir stort så blir det här i princip en Gauss då. Men för få datapunkter så är den skild ifrån en Gauss. Så vad vi letar efter då, det är något, en sån här percentage point då. Så att arean här under är 1 minus alfa. Och låt oss kalla den percentage pointen för t subskript 1 minus alfa genom 2. Och sen så är det för 1 minus 1 frihetsgrader. Så det här är ju någonting som man kan slå upp i en tabell. Okay. Så det har ingenting med data att göra, utan det här är bara liksom för beräkningar som man kan göra en gång för alla. Så det här kan man hitta i MATLAB eller något tabellverk eller någonting sånt. Okej, okay. Och så då manipulerar vi den här uttrycket. T är det som vi standardiserade versionen av sampelmedelvärdet. Och så har vi hittat de här punkterna T1 minus alfa över 2. Och sätter vi in de här så vet vi att sannolikheten för att T ligger mellan den och den punkten är 1 minus alfa. Egentligen vad jag bara säger är att om vi har en T-fördelad stokastisk variabel och vi integrerar från minus T till T så får vi 1 minus alfa. Det är bara det som står här nu. Okej. Och så fortsätter vi här då. Och så tycker vi att det här är väldigt långt att skriva då. T bla bla bla. Så vi ersätter det bara med T i ekvationerna som kommer här. Då börjar vi med att säga 1 minus alfa är sannolikheten för att stora T ligger från minus T till T. Okej. Det är själva utgångspunkten. Vi har konstaterat det. Okej. Stora T, sannolikheten att det ligger mellan minus T och T är 1 minus alfa. Så sätter vi in vad T är här. Och då är det my x minus sampelmedelvärdet delat med vår skattning av standardavvikelsen delat i roten 1. Och så manipulerar vi det precis på samma sätt som vi gjorde med Gaussen förut och försöker isolera my x i mitten. Okay. Då får vi att my x är här sampelmedelvärdet minus den här saken är undre gränsen och övre gränsen är sampelmedelvärdet plus den där saken. Vi ser här att den saken är t som vi hade beräknat innan vi ens började. Vår skattning av standardavvikelsen som definitivt beror på data. Och så delar vi det med roten igen. Samma konstant där som där. Okay. Vilket gör då att konfidensintervallet här nu i det här konfidensintervallet för väntevärdet som vi letar efter är sampelmedelvärdet plus minus den här saken. Okej, frågor? Okej. Skillnaden mot vad vi gjorde tidigare, det är bara att istället, då jobbade vi med Z som hade en Gauss-fördelning. Här jobbar vi med T som har en T-fördelning. Det är den enda stora skillnaden då. Och istället för att det ingick en Z-punkt här så ingår det en T-punkt. Och istället för standardavvikelsen för datat så har vi den skattade standardavvikelsen för datat. Så
Så om vi då gör ett experiment här igen, eller ett exempel. Vi antar att data, gaussiskt, id, okänt väntevärde my, okänd variant sigma x kvadrat. Som råkar vara 9 i det här exemplet, men det vet vi inte. Okay. Vi har de här datapunkterna och då kan vi räkna ut en skattning för my. Genom vi summerar datapunkterna delar med 4 så får vi 1,8 som förut. Om vi ska då skatta standardavvikelsen, hur gör vi det? Jo, då tar vi roten ur skattning för variansen. Och en skattning för variansen får vi genom att ta datapunkterna minus det skattade väntevärdet i kvadrat. Och så adderar vi alla dem. Och så delar vi med 1 minus 1. Och vi hade ju 4 punkter här, så då delar vi med 3. Och så tar vi roten ur hela klabbet och då får vi det där, 2,7. Okay, så 2,7 är vår skattade standardavvikelse. Den riktiga standardavvikelsen var ju 3 i det här fallet. Då. Okay. Det vet vi inte. Okay. Så då, om vi för olika konfidensgrader, 90, 95% och 99, så kan vi räkna ut de här T-punkterna. Och T-punkterna beror på hur många datapunkter vi har. I och med att vi hade 4 här så ska vi räkna ut det här för frihetsgrad 3. Okay, så de här kommer att bero på hur många datapunkter vi har. Men det är de står i något tabellverk någonstans. Så då får vi de här talen. Så. Och så multiplicerar vi de här talen med vår skattning av standardavvikelsen som är 2,7 någonting. Och så delar vi med roten ur 4. Det är ju roten ur 1. 1 var 4 i det här fallet. Och så får vi då hur bredden på intervallet är ju då 1,81 plus minus det här värdet. Om vi är 90% konfidensgrad. 1,8 plus minus det här värdet om vi är 95% konfidens. Eller 1,8 plus minus det här värdet för 99% intervallet. Då. Den övre raden här kan vi förberäkna. Den beror inte på data alls. Den beror bara på hur många datapunkter vi har. Den undre beror på data genom skattningen utav standardavvikelsen. Och skattningen utav standardavvikelsen beror på data. Så den här raden är databeroende. Okej. Okay. Och skulle vi göra en plott mellan de här två sakerna vi har tittat på. Så det som är här uppe, det är konfidensintervallerna då standardavvikelsen är känd och sigma x är känd. Det här är vad vi tittade på tidigare. Okay. Så här har vi 100 stycken utfall utav konfidensintervallet. Då alfa är 0,1, det vill säga vi har konfidensgrad 90%. X är gaussfördelad 5, medelvärde 5 och standardavvikelsen 3. Och vi har 10 punkter som varje intervall är baserat på 10 oberoende observationer utav X. Så här har vi standard eller konfidensintervallen då sigma x kvadrat är känd. Och CT här nere är konfidensintervallen då sigma x är okänd. Och sigma t fick vi från t-fördelningen som vi hade på tidigare bilden här. Så här är intervallen för då sigma x är okänt. Och här är intervallen när sigma x är känt. All right. Ska vi tolka det här lite grann då? Båda de här intervallen CZ och CT är med samma konfidensgrad, 90%. Okay. Det betyder att om vi gjorde 100 försök så skulle ungefär 10 utav intervallen inte innesluta det vi letar efter, nämligen väntevärdet. Och räknar man här uppe så fick vi 9. Hur många fick vi här då? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ja, det är ungefär 10 också.
Right. Så det ska vara, om vi hade gjort det här många gånger så hade det varit lika många, andelen röda intervall här nere hade varit samma som där uppe. Okay. Vad vi tittar på sen ser vi här då att här uppe så är alla intervall samma bredd. Okay. Och det beror på att för när sigma x är känt så är bredden på konfidensintervallet bestämt. Det är samma. Så det enda som ändras från intervall till intervall är centrumpunkten som är databeroende. Här nere däremot så är det två saker som förändras. Både centrumpunkten och bredden på konfidensintervallet. Okay. Så att det, och här ska vi hitta något tydligt exempel på detta. Ja, här till exempel. Den där är ganska liten, det intervallet, och det där är ganska stort intervall. Så här är det liksom olika. I medeltal så är de här intervallen större än de intervallen här. Och det låter ju rimligt också för att vi vet mindre här nere än vad vi vet där uppe. Frågor på det? Bara för att gå tillbaka lite grann. Vad har vi gjort? Vi har tittat på när x är gaussiskt för 2 och vi letar efter väntevärdet på x. För 2 fall då standardavvikelsen är känd och när standardavvikelsen är okänd. När standardavvikelsen är okänd så skattar vi standardavvikelsen också. Okay. Och den ingår då i konfidensintervallet. Sigma x känt, sigma x okänt. Intervallen här får vi från t-fördelningen. Intervallen här uppe får vi från Gauss-fördelningen. Okay. Men de är i form ganska lika. Okay. Ja. Sen så är det så där att när vi har många datapunkter här så blir student T-fördelningen i princip Gauss-fördelad. Och det är inte så konstigt för att det är centrala gränsvärdesatsen som kickar in här då. Det har vi sett förut då. Så att om man har många datapunkter då kan man alltid klämma till med en Gauss-approximation. Och om det nu är så att de här datapunktdatorna här inte är Gauss-fördelade men vi ändå beräknar sampelmedelvärdet så kommer sampelmedelvärdet att närma sig en Gauss-fördelning. Eller fördelningen för sampelmedelvärdet kommer bli gaussisk så småningom när vi har många datapunkter. Det är centrala gränsvärdesatsen där då. Och då kan vi räkna ut de här konfidensintervallen där vi låtsas att x från början var gaussiska. Vi använder samma maskineri som förut då. Så där i många, första gången man ser de här konfidensintervallen så brukar man säga att det är det värde som man mätt upp plus minus några standardavvikelser. Och så får man olika konfidensgrader från det. Och de konfidensgraderna man får är från Gauss-fördelningen då. Så att den här tabellen här summerar läget. Antingen så känner vi eller känner vi inte varians på data och antingen så är datat gaussiskt eller icke gaussiskt. Så får vi då 4 kombinationer på detta och så får vi 4 stycken olika konfidensintervall här. Så det här började vi med. Variansen var känd, gaussisk data och då fick vi det här konfidensintervallet och det är plus minus några standardavvikelser då. Och det här är ett exakt konfidensintervall. Okay. Om vi säger att variansen är känd men att vi har icke-gaussisk data då kan vi fortfarande envisas med att använda det här konfidensintervallet. Men då är det bara en approximation. Men den approximationen blir bra om vi har många datapunkter. Så i praktiska tillämpningar så ofta så använder man sig av det här.
Och ibland är det exakt och ibland är det inte exakt. Men har vi gott om data så är det ganska okej. Har vi ont om data, då får man vara lite försiktig med de här, för då är den här approximationen inte speciellt bra. Och då får man gå till t-fördelningen istället. Så att om variansen är okänd och vi har gaussisk data, ja, då använder vi t-fördelningen och ser här att det här konfidensintervallet är väldigt likt det konfidensintervallet vi har här då. Vad är det för skillnad? Jo, istället för z-punkter så har vi t-punkter och t-punkterna får vi från t-fördelningen medan z-punkterna får vi från gauss-fördelningen. Och här har vi sigma x här och den känner vi ju inte där. Så här får vi stoppa in en skattning för sigma x istället. Annars så står det samma sak här då. Och det här är då ett exakt uttryck. Om vi nu råkar vara så att vi varken känner variansen och vi har icke-gaussiska variabler, vad kan vi göra då? Ja, då kan vi fortfarande använda den här om vi vill. Och den approximationen blir bättre och bättre då än växer här. Okej, och så ingår här är ju då sampmedvärdet och skattning utav standardavvikelsen. Och de här z-punkterna och t-punkterna får vi från fördelningarna. Och de kan vi ju förberäkna, de beror inte på data. All right. Så i projektet här så kommer ni ju att ska göra då en konfidensintervall för någon parameter. Jag kommer inte ihåg vilken det var. Tror det var. Om det var. Vad sa du? Sigma. Ah, okej. Så då gör man en skattning på standardavvikelsen och så vill man då ha ett konfidensintervall kring det då. Okej. Mm. Så vi har 6 minuter kvar här och kanske lite mer material än vad vi hinner med. Så att det som kommer här nu är bra men inte kritiskt. Men det som vi har pratat fram till nu är baskunskap tycker jag som verkligen ingår i kursen då. Så att ta gärna några frågor innan vi tittar lite snabbt på resten av materialet. Mm. Okej. Jag tror att vi gör så här att vi skippar det här med jämförande, eller jag kan förklara vad vi kan använda konfidensintervall för när vi gör jämförande studier bara för att liksom förklara lite på hög nivå vilket problem vi vill lösa. Alltså ibland så vill vi mäta effekten utav någonting. Till exempel om vi gör ett exempel här då. Om vi nu har tagit fram ett nytt vaccin till exempel mot covid då, och så vill man då mäta är det här ett bra vaccin eller inte? Är det verksamt eller inte? Och standardsättet att göra detta på då, det är att man man testar det på människor, eller hur? Och så delar man upp människorna i 2 grupper, en testgrupp och en kontrollgrupp. Man säger inte till dem vilka de tillhör då. Och några personer, säg en personer, de får en injektion av det här vaccinet då. Och de andra personerna får en injektion med saltlösning. Okay. Saltlösningen gör ingenting då. Så man jämför de som har fått vaccinet med de som har fått en annan spruta av någonting som man vet inte har verkningsbart då. Och då vill man ju då liksom försöka säga så här, liksom, hur bra är det här vaccinet då? Ja. Då tittar man efter ett tag här då, hur många personer i varje grupp då som har fått en infektion, som har blivit sjuka då. Så låt XI vara 1 då, om den IT-personen i kontrollgruppen får viruset och XI är 0 annars. Och YI på samma sätt, fast för de som har fått vaccinet då. Och då tänker man ju så här då att om YI är litet jämfört med XI, alltså, eller, och så summerar de här förstås då. Så
Om man summerar alla x:en här så får man hur många risken i kontrollgruppen att få sjukdomen. Och tar man medelvärdet i y så får man risken att få sjukdomen av de som har fått vaccinen då. Så här har man ju då två skattningar på väntevärdet för om man får sjukdom eller inte beroende på om man är vaccinerad eller inte. Och då vill man ju då förstås titta på skillnaden mot den här. Om den här skillnaden är tillräckligt stor, då tror man ju då att vaccinet är effektivt. Okay. Jag menar, om vaccinet hade varit effektivt så hade ju medelvärdet här varit noll. Och då blir det så stort som det är då. Men då är frågan så här, vad är tillräckligt stort och hur säker kan man bli på sitt uttalande här då? Och i princip så använder man då konfidensintervallet här för den här stokastiska variabeln. Och i princip så ser det ut någonting sånt här. Att man räknar på här lite grann och så får vi då ett konfidensintervall för skillnaden i medelvärdet i de två olika grupperna. De som har vaccinet och de som inte har vaccinet. Eller de som inte har vaccinet och de som har vaccinet. Och får vi då ett intervall här som inte innesluter noll, då kan vi vara ganska säkra på att vaccinet har en effekt. Vi kan säga det med konfidensgrad 1 minus alfa. Om intervallet är så pass stort att vi innesluter noll, då kan vi inte utesluta att vaccinet inte har någon verkan. För noll inkluderat, det kan till och med vara skadligt, vaccinet. Så vi kan inte med konfidensgrad 1 minus alfa säga att vaccinet är bra. Så gör man oftast i medicinska studier då, för att liksom avgöra om någonting är bra eller inte. Man kan ju översätta det här också till ingenjörsstudier, liksom att man sätter en produkt på marknaden och ser om den har effekt eller inte. Så några får använda den nya produkten, några får använda den dåliga gamla produkten och så ser man, är det någon skillnad i prestanda med de här då? Och så finns det, liksom, man kan räkna lite på det här. Men jag tänkte vi skulle avsluta i och med att det är ett valår här. Så lite samhällsinformation då. Ofta så kommer ju det kommer komma ut såna här, opinionsundersökningar. Och så säger man att parti X har gått upp med 0,1% eller ner med 2% eller någonting sånt där. Och ibland så säger de på radion så här, och det här är inom den statistiska felmarginalen. Eller det här är en ja, precis, va? Precis. Vilket betyder att det spelar ingen roll vad de har sagt precis. För vi kan inte dra några slutsatser från det. Så att, vad menas då med statistiskt säkerställd? Ja, i princip så är det så här att man gör en undersökning. Säg här, den här gjorde SCB i maj 2013 inför, det var några val förut då. Och valen är ju september som ni känner till då. Och då hade KD hade liksom den här stödet. Och så har vi ett konfidensintervall här då. Det är SCB har gjort en undersökning. Och sen så var det här för Centerpartiet som ligger här då. Så att Centerpartiet var 4,2 plus minus 0,4 procentenheter. Och KD var 3,6 plus minus 0,3% här då. Och så var det ju stora frågan här liksom. Vem kommer in? Kommer de här partierna in i riksdagen eller inte? Och ni vet ju att det är en cut-off här vid 4%. Är man under 4% får man inte vara med. Är man över 4% får man vara med. Så utifrån det här då, vad kan vi dra för slutsatser? De här intervallen för övrigt är 95% intervall. Eller var det 90%? Ja, 95% intervall. Så om ni fick det här data, skulle ni säga liksom, kommer KD in? Kommer Centerpartiet in? Det är lurigare, va? Okej. Statistiskt vad man ska kunna säga så här, följande så här. Med 95% sannolikhet så kommer KD inte komma in. Här kan vi inte säga med 95% sannolikhet om de kommer in eller inte.
Okay. Och varför då? Jo, för att inom det här intervallet så kan vi både komma in eller vara utanför. Okay. Så här kan, sen så, vad blir resultatet då undrar ni? Säkerligen. Till slut så fick Centerpartiet 6,1 och Kristdemokraterna 4,6. Men det var ju i september då. Och även om valet hade varit i maj så finns det absolut sannolikhet att allting är ju slumpmässigt här då. Men det här med konfidensintervall ska man ju vara, alltså det, man får vara lite försiktig när folk pratar om när folk på radion säger det här är inte statistiskt säkerställt, då bör man inte bry sig om vad de har sagt tidigare egentligen. Inte med 95% sannolikhet i alla fall. Ja, det är mycket med det här. Men lycka till med projekten nu. Syns vi nästa vecka.